Ja, då har nöjespanelen tagit plats i vår stora ståtliga soffa. Johan, Tara och Jens, välkomna. Tack. Och då är förstås den stora frågan hur med ni är och hur representativa ni är för det svenska folket. Närmare 4,5 miljoner svenskar är med på Facebook. Är ni? Ja, vi är representativa. Ja. Vi har valt rätt nöjespanel. Ja. Eller? Nej, ja, eller så ibland så kan jag ångra att jag gick med. Hur är man med? Hur mycket är man med egentligen? Nej, men alla ska med. Alla ska vara med. Nej, men jag kan ibland ångra att jag gick med faktiskt. Hur är det? Därför att jag tycker ibland att det är för stort helt enkelt. Att, det, att liksom, vid vissa tillfällen så är det liksom, så kan jag känna att det är lite, att, jag ska inte säga att det är nördigt, men det är lite så här, att alla gick med liksom. Alla skulle gå med. Du gick på grejen? Ja, exakt. Jag kände att jag blev lite så här, ja men det är klart att jag ska gå med. Och sen så en sekund senare så ser man någons unge med en morot i en lekpark. Och så bara så här, men var det verkligen, vill jag verkligen se den bilden? Var det vad jag menar lite? Men du har ju ett val att gå ut. Ja, jag vet, det har man det. Jag vet inte. Inte vara så aktiv kan du väl? Jo, så kan det vara. Men det är ju lite så faktiskt. Alltså, jag kände ju det, jag var inte med i Facebook förrän, tror jag, för typ 2 år sedan eller något sånt där. För att, just för att jag tyckte, jag har liksom inget behov av att se ungar med morötter, eller så vill jag se det så kan jag googla det så att säga. Men du vill se. men sen så märkte man ju att det är ju vissa av ens vänner tillbringar ganska mycket av sin vakna tid på Facebook, och om man vill så att säga ha något umgänge med någon så måste man nästan vara där, och det kände jag efter ett tag blev lite så här, lite komplicerat. Eller komplicerat kanske inte blev, men det blev åtminstone enklare. Du kände dig enklare. Lite utanför? Ja, men lite så. Kände mig lite utanför. Och då kände jag att, och det är lite, på det sättet så har man faktiskt inte riktigt ett val då kanske. Det blir ett val att inte vara med snarare än att gå med. Det är så. Men jag har ingenting emot de här bilderna på folks unga, nyfödda bebisar, folks semesterbilder. Nej, men det är jättetrevligt så. Det är ja, men däremot när det blir så här, jag har faktiskt haft Facebook-bekanta som har kärlekspar som har börjat bråka lite på varandras väggar. Sen så har det övergått till lite mer snuskiga meddelanden. Oj. Och då känner jag så här, nej, där går min gräns. Var du inne i deras sovrum helt enkelt? Ja, det kändes som att jag klivit in i någon slags privat sfär som jag inte alls hade bett om att kolla in i. Mm. Där går min gräns. Men hur mycket vill man veta då? För det som händer nu, från och med nästa vecka, är att det blir liksom personligare, det nya Facebook. Det är många förändringar som ska genomföras. Bland annat så ska man införa en tidslinje. Och då kommer allting finnas med som alltså all aktivitet på nätet. Mm. När du går in på tidningar, vilka sajter du än går in på, eftersom alla är kopplade till Facebook, så kommer det synas. Är du inne mycket på Aftonbladet, då kommer det synas att du är en riktig Aftonbladet-läsare. Det här är så konstigt. Jag tänker att det här är ett desperat sätt att försöka få tillbaka de amerikanska användarna. Där har man ju sett att medlemsantalet har sjunkit. Men en stor del av kritiken mot Facebook har ju varit att det har varit för självutlämnande, det har inkränkt för mycket på ens integritet. Och sen så gör de förändringar som går precis emot det där och blir ännu mer självutlämnande och sådär. Nu ska de kunna följa dig från att du föds till att du dör ungefär. De ska kunna kartlägga dina surfvanor, vad du lyssnar på för musik. Varför tror de gör det då? Det är ju såklart för att det är marknad för att tjäna pengar såklart, för att de ska kunna kartlägga exakt vem du är som är inne och surfar så här. Det var ju en tidsfråga såklart innan det skulle hända, men det är väl lite tror jag att de har fått någon slags storhetsvansinne, känns det som att de hade behållit sin grundidé, för den är ju, det är ju tillräckligt många som gillar den här idén att bara kunna nätverka med sina kompisar och kollegor eller vad det nu är, liksom att ha en kontakt med folk som var själva grundidén. Nu har det ju blivit en portal också för bland annat som nu Spotify senast är väl som de har en deal med där varje låt man spelar dyker, liksom dyker upp, ett flöde upp i ett flöde och sådär. Och då, där är också ett steg tycker jag på väg mot någonting som inte var riktigt det som jag var men problemet med det här på något sätt, för jag tycker så att det är väl upp till var och en hur mycket man vill lämna ut. Och det går ju att stänga av alla de här funktionerna, men det kräver ju hela tiden någonting av det som användare. Nu, jag upptäckte ju, eller igår då så skulle jag, fick jag just, hade jag tydligen inte öppnat Spotify sen de införde den här, eller sen de gick ihop, så var jag tvungen att välja bort att jag ville visa det på Facebook. Och det är inte så att jag kan väl dela med mig vad jag har lyssnat på för musik, men jag skriver ju om musik, då vore konsument skulle kunna visa det också. Samtidigt så kan jag känna att varje så här, varje handling blir som en sån lite så här uppträdande och så här, jag tycker, och det känns så löjligt liksom att man hela tiden är det är någon som tittar på en, och det, så vill inte jag riktigt ha det. Men sen vad jag tänkte på var också att det blir någon sorts totalt så här överflöd av information hela tiden, så det är ju helt omöjligt såklart att
Alltså man kan ju inte sitta och kolla på varenda låt som ens kompisar lyssnar på. Då har man inte tid att göra någonting annat överhuvudtaget. Jag tror att det är liksom i slutändan det som kommer vara problemet. Ja. Att man, såhär, har ni hamnat där? Det kan inte kräva någon form av interaktivitet. Är det så att det har blivit för smart? Alltså att de har blivit så, nu, det är såhär, vi måste såhär, vi ska bygga in precis allting vi kan i den här Facebooken. Vi ska bygga in såhär, vilket godis äter du vid det här tillfället? Vad gör du 5:05? Det ska vi kunna mäta så att annonsörerna vet. Liksom. Ja. Och det är den här smartheten som är... Den gör ju, det tror jag förmodligen måste på någonstans kommer det bli fallet också för Facebook. För att jag tycker man märker lite av dem som jag ser på min sida. Så där, de har börjat tröttna redan nu. Så att säga. Nej, men jag märker att de skriver så här, ja, nu twittrar jag bara för jag orkar inte med alla förändringar till exempel. Ja, det låter ju roligt. På kanske. Facebook. Men därför att de inte uppdaterar sina status. Så för de orkar inte riktigt lägga all sin tid på det. Jag tänker att folk är så himla upprörda över de här förändringarna nu. Sen kommer det ta ett par veckor så har folk glömt dem och sen så blir de upprörda igen när nästa förändring kommer. Det ligger någonstans i Facebooks natur tror jag, att de ändrar grejer och så vänjer sig folk vidare och sen så ja, men det känns tror jag det som också, alltså, upprördheten är nästan som att det var någon sorts högre trafikomläggning här som har skett de senaste dagarna kanske också. Alla har liksom, det är nästan standardstatusraden, jag hatar nya Facebook. Och det tror jag också att det kommer ju säkert med tiden förändras. Men jag tycker ändå att det liksom, poängen någonstans är att det blir för mycket av allting. Att de försöker baka in för mycket, precis som du sa. Att man, jag tyckte att det var Malte Persson som är författare skrev en krönika Fokus här i veckan med rubriken Jag hatar internet. Så någonstans så jag tyckte att det var så mycket var en reaktion på nya Facebook. Men det är liksom mer en reaktion på någon form av så här, tidsanda allmänhet där man ska hela tiden dela med sig av allting och interagera. Man orkar ju inte göra det på något sätt. Vad slutar det här då? För honom slutar att han ville sitta på sin kammare och bara skriva så här teoretisk kulturkritik och poesi. Det vet jag inte, det kanske inte är någonting för alla, men jag tror att vad som händer är väl att man känner att man vill ha lite mer tid för sig själv bara. Och det så vad slutar liksom. Det då i så fall? Risken kan ju bli att det blir som MySpace, att det till slut blir en överprogrammerad spökstad som alla bara överger. Det finns ju en risk. Men det kanske dröjer ett par år innan det händer. Ett par år? Ja, det tror jag nog. Vi ger Facebook 2 år. Vad säger Jens? Nej, men jag är inne på samma linje. Den är överhettad just nu, den här sidan. På ett sätt. Jag, det är inte bara som en trafikomläggning att man jämför att det händer just nu. Jag tror det har man sett under en tid nu att den bygger in för många funktioner i sig. Och det var inte riktigt vad jag tror att många... Men man tror att folk lämnar Facebook för det? Alltså, kanske inte så här, jag håller med. Inte så här pang-boom, jag tror inte det funkar så. Men jag tror det kommer droppa av efterhand. Och det dyker ju upp nya såna här. Är inte Google har en ny... Det dyker upp nya såna alternativa. Precis som när, liksom, när en viss musikstil blir för bred, då dyker upp en motreaktion. Liksom. Det kommer vara något liknande här. Det sitter ni här om några veckor och snackar om då. Då pratar vi om motreaktionen. Hon är i tv-världen så är det talkshows som gäller nu i höst, har vi förstått. Det är massor av olika talkshows i olika kanaler. Hübinette och Skavlan och Alsing och Breaking News med Filip och Fredrik och David Hellenius och Robin. Så det finns liksom ingen ände på det här. Vad tycker ni om tv-trenden? Alltså, jag vet inte, är den så ny? Alltså... Väldigt många folk har ju pratat i tv länge. Ja, det här känns ju som att det är, så här, det här är ju Formel 1A, hur man gör tv, back to basic, hur man gör tv. Och det känns ju som att man har sett väldigt mycket nu. Liksom att dels att man gör Robinson, man safear så att säga, rätt så mycket i alla, på alla håll och kanter. Och det här är ju ett så här, jättebra exempel på det. Tillbaka till den gamla klassiska skolan när man gör tv. Men jag tycker kanske att det här, för mig personligen, tycker jag inte att det är så jobbigt. Jag tycker man... Just för mig är det väl påminner de här programmen lite om som debatter ungefär. Man kan liksom gå in och ut ur dem rätt så lätt. Så där. Jag kan mer bli provocerad av dåliga dokusåpor och sådär. Där som jag bara känner att... Vill jag verkligen se ett program om min svärmor? Eller vad jag såg att en Kanal 5 ska köra. Just snart. Din svärmor? Nej, inte min svärmor. Men jag såg att jag tycker att de drar de här koncepten för långt ibland. Men jag kan tycka att en talkshow är rätt så snäll ändå egentligen. Den kan man ju kliva lite så här... Jag gillar talkshows också, men jag kan sakna två viktiga saker i svenska talkshows just. Och det är, jag tycker att det ska vara lite mer flärd i dem. Det är ganska så här grått och tråkigt. Och jag vill att det ska vara mer som amerikanska, där man har en stor orkester och lite påkostat, lite mer stjärnglans. Det går ju inte. Det funkar ju inte i Sverige. Jo då, jag tror att det går.
Och sen så saknar jag bra manusförfattare. För där tycker jag att de svenska talkshowerna verkligen brister. I USA så har man ju en tradition av att ta in riktigt grymma komiker, manusförfattare. Du måste ha massa pengar. Du måste ha massa pengar då. Men det... någon får pumpa in pengar för att just nu ser det extremt. Jag vill slå gärna ett slag för en lite mer nordisk talkshow. Alltså det, eller skandinavisk. Alltså det fanns... Som Skavlan? Ja, men inte som Skavlan, utan för det är ändå som någonstans där man försöker göra någonting enligt ett amerikanskt storstudiokoncept. Men det fanns en jättebra talkshow på dansk television för några år sedan som hette Den elfte timmen, där det som i princip bara var ett bord och två personer som satt och, alltså, jag menar, talkshow kan ju betyda pratshow, men det kan också betyda samtalsshow, och där var det mera ett samtal som pågick i, alltså, under en halvtimme mellan två personer, väldigt så här avskalat och liksom nedtonat. Och det tycker jag, alltså, sen när man är sent på kvällen kan man faktiskt göra den typen av saker också. Precis motsatsen mot vad Tara vill ha, med stor orkester och... Ja, men mer mörker, mer djup, mindre glättigt. Det skulle jag tycka. En tråkig talkshow. Fler kvinnor känner jag. Det är nästan bara män som leder talkshows, förutom då Hübinette, Karin Hübinette. Jag skulle gärna vilja se exempelvis Norell Refai som talkshowvärd, eller kanske Carina Berg. De hade gjort ett asbra jobb. Kanske kommer. Hoppas det. Har ni andra några sådana önskemål? Nej, jag känner programledare väl... eller format, eller nu, ni har ju privilegium som nöjespanelister att få önska er, det fattar ni. Ja, men jag skulle vilja ha just den här jättegärna med Norell eller Refai som sitter och pratar i en halvtimme med en intressant person, och sen får det vara nog med det. Ja, just det. Alltså, det finns ju något bra med den här gamla Late Night With som David Letterman en gång liksom började med, att bara ett samtal, som ju numera såklart också är med orkester och så, men just ett samtal faktiskt, ett bra samtal, det är egentligen i all sin enkelhet ett väldigt bra idé. Vi går till ett annat tv-program som möjligen då i motsatsen till talkshow. Det har blivit jätterabalder de senaste dagarna sedan avsnittet i måndags av Hollywoodfruar. Massor med protester mot Hollywoodfrun Gunilla som pressade sin 9-åriga dotter väl hårt att delta i en sångaudition trots att dottern var sjuk, och så illa att den här flickan, 9-åriga dottern, fick gå ut och kräkas. Vad tycker ni om den här tv-underhållningen? Så det är väl ett tecken i tiden som... Ja, på, alltså det är ju så här det funkar på något sätt. Man vill göra tv som engagerar inom situationstecken, vilket i princip betyder att tv som provocerar med personer som är lite för liksom långt utanför, så att säga, lagom mallen och som sticker ut. Och så här, jag vet inte, jag har väl svårt att bli jätteupprörd över det, alltså över just det här specifika som inte för mina barn... förstår vad du menar, för att jag tror att i USA är det en sån drastisk, hon har ju bott länge i USA, den här kvinnan Gunilla, och med sin dotter, och det är ju där skolan man ju faktiskt in barnen. Britney Spears är ju själv en produkt av det här till exempel, och Justin Timberlake, de kom från den här Mickey Mouse-klubben, och innan det så var de ju garanterat i olika såna här skolor. Men föräldrar som pressar sig barn finns ungefär, lika mycket i Sverige? Ja, i idrott. Alltså, framförallt fotboll, man kan se fotbolls- och tennisföräldrar och allt möjligt. Så att, ja, alltså, de finns överallt, men såklart så är det många av dem som inte lyckas. Och det är många av dem som kommer må väldigt dåligt efter det. Så att, det är ju alltid jobbigt att se, men det är också en kulturell grej. I USA är det ju mer accepterat, man pratar inte om det som vi gör här nu. Så jag tror att... Jag tror att TV3 visar det är ju så att säga bra. De gör det för att det är bra tv. Liksom. Ja, men är det bra av TV3 moraliskt... att visa det då, tycker du? Ja, jag förstår faktiskt att de gör det. Alltså, jag kan förstå att de gör det, för att det är deras uppdrag att göra det. Ja, det är väldigt TV3 att vaska fram de här karaktärerna och mana till tittarstorm på ett vis. Det har verkligen blivit en sån hatattack mot Gunilla Persson nu. Twitter och Facebook är helt översvämmade av kritik mot henne. Det har till och med kommit en egen hashtag, en rubrik på Twitter som heter Free Erika. Hon heter Erika då, dottern. Men jag tror också att det här är så provocerande för folk, för att hon gör ju det som anses vara det mest ondskefulla man kan göra. Hon är elak mot ett barn. Och dessutom så börjar hon snacka om Jesus och Gud, och att det är deras förtjänst att hon kräks, eller man ska säga. Och då blir folk bara ännu mer upprörda. Jag tycker inte att det är så konstigt att det här har blivit en så stor grej. Men jag kan också bli lite matt av hela det här havet av hat som har trillat in mot henne nu. Ja, men det finns ju någon sorts... Alltså jag förstår också helt reaktionen. Det är ju precis den där reaktionen TV3 över att ha när de kastar den här människan, såklart. Mm. Det är ju självklart. Men det blir ju också... Det är ju så otroligt förutsägbart att liksom man ska sitta här och uppröras, och sen när vi sitter här och diskuterar, är det okej? Okay? Men precis som du sa, det här pågår ju liksom på svenska fotbollsplaner
varje kväll att det är någon pappa som säger nu måste vad fan måste göra mål, ja, måste, ett mål. Det är så här, det är liksom, det är inte någon, så det är lättare att reagera på TV än vad det är mot grannen, ja, och det är lättare när det är liksom en blonderad kvinna som representerar Hollywood som på något sätt är så här, då är det jättelätt att liksom ta avstånd från det, men hade det varit liksom Börje 48 som hade stått och skällt på Kalle så hade man liksom bara så här, tack så mycket för de synpunkterna, där satt vi punkt för nöjespanelen.